då kör vi. Ska jag börja med sockerlagen? Just det. Gud, jag har aldrig gjort med sockerlag. Hur gör man det? Det är jätteenkelt. Du bara blandar hälften vatten med hälften socker. Jaha. Men du, det här trodde vi inte för några år sedan bara, att du och jag skulle liksom umgås så mycket. Och nej. Står vi här och lagar mat hela sommaren och bor ihop och allting liksom. Ja, tänk att det kunde bli så. Sofia är väldigt sådär inbjudande och generös. Vi möttes någon gång när vi inte kände varandra så himla mycket. Och då bara så sa du, men gud, vad gör du? Kom med hem liksom. Sen om det var för att jag verkade trevlig eller om hon bara kändes kåt, det vet man inte. Men jag ska komma dit i alla fall. Det känns som att vi kompletterar på något vis liksom. Absolut. Jag tror att jag har varit med om mer motgångar än du, i alla fall... Säkerligen. Ja, i vissa saker. Men jag älskar så mycket och det känns som att då kan jag hjälpa dig. För att när du är inne i någon negativ spiral så kan jag... Då tar jag fram min den där... Ja. Att, det är inte så farligt. Upp och hoppa igen. Nej, men precis. Sen har ju du förlorat en förälder och det måste ju vara alltså, det absolut jobbigaste man kan gå igenom. Förutom alltså, förlora någon närstående överhuvudtaget. Jag har aldrig behövt vara med om det. Vad gör du när du känner att det är jobbigt, om du är liksom... Jag pratar aldrig om det. Nej. Nej. Jag brukar må dåligt en dag. Sen så när jag vaknar på morgonen så bara, nej, nu är det en ny dag, nu skiter jag där. Men när din pappa gick bort, tillät du dig själv att sörja ordentligt? Nej, jag vet inte. Han visste att han skulle dö, så jag var mycket med honom och spelade in hans röst och sådär. Jag gjorde långa intervjuer och sådär. Ja. Det blev som ett långt avsked där. Mm. Så vet jag inte om jag någonsin kommer att... lyssna på det där, men jag har hans röst, för det är det jag känner. Du har inte vågat lyssna på det än. Nej, men det är liksom, jag var orolig att bli av med hans röst. Mm. Och nu har jag hans röst kvar. Mm. Så det är härligt.